Jeg skal prate litt om Orexo. Vi er altså et lægemiddelsbolag. Vi holder på med det, vi kalder specialistlægemiddelsbolag. Det betyder, at vi holder på med udvikling af lægemiddel og forsælgning af lægemiddel mod hvilket specifikke grupper, frem for alternativet og primærvårdslægemiddel eller øppenvårdslægemiddel. Men vi er altså specialistlægemiddelsbolag. Vi har det et år før året, hvor Orexo for første gang, siden det grundades 1995, viste svarte siffror på vores egen forsælgning. Så vi blev profitable før året, hvilket var en stor milestolpe i företagets historie. Og det vi egentlig lever av just nu i hög utsträckning, det er försäljning av ett läkemedel som heter Zubsolv mot opiatberoende. Och det ska jag berätta en del mer om. Sen har vi därutöver också ett antal produkter som genererar intäkter som utlicensierar till andra företag. Och sen har vi ett antal produkter i pipeline eller för forskning och utveckling. Så som sagt, vi är ett svenskt läkemedelsbolag. Huvudkontoret ligger i Uppsala. Men vi har också en kommersiell verksamhet i USA som idag är storlek och personal. Faktiskt är lite större än vad vi har i Sverige, minst drivet av. Vi har mycket säljare i USA. Det ligger i Morristown i New Jersey. Här i Sverige så har vi vårt huvudkontor, där jag sitter. Tillsammans med vår forskning och utveckling. Och så hanterar vi produktion från Sverige också. Men produktionen är lagt ut på en underleverantör i USA. Vår största ägare är Novo, den danske life science investor som också äger och kontrollerar Novo Nordisk. Det är inte Novo Nordisk, det är en fond som kontrollerar Novo Nordisk. Men Novo AS har nästan 30%, därefter kommer Healthcap. Healthcap är ett svensk venture capital fond som har varit med Orexo i många, många år. Vår fokusområden på bolaget, det är idag i hög utsträckning, det är fortfarande maximera vår nummer ett produkt Zubsolv. Som idag har patent fram till 2032. Jag ska återkomma lite till patentfrågan så småningom. Men vi har en patent idag till 2032 och det är viktigt för oss att se till att vi växer Zubsolv både i USA, växer försäljningen i USA och också hur vi nu så smått börjar ska lansera i olika marknader runt om i Europa. Vi lämnade in ansökan om godkännande i Europa i oktober förra året och i Europa tar det ungefär ett år för godkännandeprocessen. Så vi räknar med någon gång i slutet av i år så får vi godkänt Europa och vår samarbetspartner i Europa kan då börja lansera. Och vi håller just nu på att se på ett antal ytterligare marknader, ganska stora marknader också att lansera tillsammans med Mundipharma. Så det är viktigt för oss och det är där vi befinner oss idag. Vi har varit igenom en lanseringsfas. Under en lanseringsfas så får man investera väldigt mycket pengar i bolaget och i marknadsföringen. Både för att se vad som fungerar och för att försöka bygga den tillväxt som är från början etablerat varumärke. Men nu är vi inne tre år efter vår lansering, så vi kan inte riktigt säga att det är lansering längre. Nu måste fokus också vara på profitabilitet. Och det är mycket stort fokus i bolaget när vi ser det på vår kostnadsbas. Vi har minskat vår kostnadsbas genom mer inriktade investeringar i marknadsföring. Över hela linjen administrativ kostnad och forskning och utveckling har vi också blivit mycket mer målinriktade på vart vi investerar. Och sen är det omkring utöka profitmarken på Zubsolv. När vi började lansera så ansåg vi tid var viktigare än kostnad för produktion. Idag så anser vi kostnad för produktion är en väldigt viktig parameter. Vi räknar med en substantiell minskning i vår produktionskostnad under de nästa par. Det är så ser vi. Vi är ett enbolagsföretag, eller ett produktföretag. Vi har en produkt på marknaden i USA. Och det är inte riktigt optimalt från ett skalaperspektiv. Vi skulle lätt kunna lägga till en eller två produkter utan att utöka vår kostnadsbas enormt mycket. Så det är ett fokus nu här för oss att expandera vår pipeline i USA. Men såklart också för att utöka vår intäktsgivande pipeline genom att utlicensera existerande produkter till andra bolag. Och så när det utökar vår pipeline. Vi kommer i grunden i Uppsala av ett forskningsbolag. Anledningen till Orexo inte visat vinst sedan 95, det var man har investerat i forskning och utveckling. Affärsmodellen var under många år att ta fram en produkt. Produktidéer utvecklar ett par steg hen av vägen. Och när man kommer in i sista fasen, det heter fas 3, då hittar en samarbetspartner som ska ta produkten till marknad. Och det är liksom det där vi har vår rötter, det är också det vi har vår kompetens. Så det jobbar vi med nu här, utveckla nya produktidéer. Och vi kommer att prata mer om det i takt med att de kommer fram till så kallade officiella projekter. Vår produktportfölj idag ser ut så här. Vi har Zubsolv som är lanserad i USA. Ansökning på gång i Europa eller är lämnad in i Europa. Vi har Abstral som är godkänt över hela världen nästan. Så i alla fall Japan, Korea, flera sydöstasiatiska länder, mycket Mellanöstern, Europa, USA. Ett LOA som är tillsammans med Mylan, det var Mida förut. Och ett LOA lanserat i USA och i Europa. Sen har vi OX51 som vi har haft i vår pipeline relativt lång tid.
Men nu håller på att hända saker på OXMT, så vi har alltså väldigt konkreta samarbets av diskussioner med en partner som skulle kunna hjälpa oss att ta produkten hela vägen fram till godkännande. Sen har vi OXLI som är en produkt vi har tillsammans med AstraZeneca. Om man tittar på Orexo, så det vi egentligen är duktiga på, det är omformulering av läkemedel, optimering av formulering av läkemedel med existerande aktiva ingredienser. OXLI passar inte riktigt in i den figuren. OXLI är så kallad NCE-projektet, helt nytt läkemedel, helt ny läkemedelssubstans. Och därför utlicenserar det till AstraZeneca i en tidig stadie. Nästa fas här, det är att gå in i fas 1. OXMPI, ett projekt vi har haft tillsammans med Boehringer Ingelheim, fick tillbaka förra året, inte för att det inte har mött de kliniska utvecklingskrav, men för man så konkurrensen för den indikation Boehringer Ingelheim tittade på blev för tufft, det blev för dyrt att utveckla. Nu har vi en ny samarbetsavtal på gång faktiskt med ett konsortium som tittar på OXMPI. Sen har vi ett antal nya projektidéer i Orexo som baseras på vår kunnande kring läkemedelsformulering, existerande aktiva substanser. När vi har fått patent på de här så kommer vi informera om dem. Men om ni tittar på vår kostnadsbas idag, så vår investering i R&D är inte hög. Men det kostar inte så mycket att driva den här form för utveckling. Men så småningom kan det bli bra produkter. Det kan gå väldigt snabbt också. För det som tar tid i läkemedelsutveckling, det visar biverkningsprofiler, effektprofiler. Men eftersom vi omformulerar existerande läkemedel, så är det betydligt läkarrisk när vi först går igång med klinisk prövning. Och som sagt, jag ser egentligen just nu vi börjar få lite fart på vår pipeline. Det har varit mycket fokus på Zubsolv de sista par, men nu börjar hända saker som händer bakom Zubsolv. Jag tror att prata om det mesta det här. Sen till vår patent, och det är kanske det som är lite övergripande på Orexo. Om man tittar på vår historik också från inte minst från aktiekursperspektiv, så är det både försäljning, men där finns den här patenttvisten som har legat över oss. Alltså, när vi lanserade Zubsolv i 2013 så tog det runt ett halvår, så fick vi en så kallad ANDA från Actavis som idag har blivit Teva. Det betyder att de har gjort en generika på Zubsolv och så ifrågasatte validiteten av vår patent. Och så att deras produkt, även om våra patenter var giltiga, så gör deras produkt inte intrång. Och då fick vi första beslut i höstas som var ett blandat beslut. Den ena delen var att vi fick vårt korta patent. Vi har två patentfamiljer runt Zubsolv. Ett som är till september 2019, ett som är till september 2032. Så den korta patentfamiljen var giltig och det gjorde intrång. Den långa patentfamiljen var inte giltig, men det gör intrång om den var giltig. Det vi har gjort då är att överklaga den långa patentprocessen. Parallellt har vi fått två ytterligare patent godkända som nu är föremål för en separat process som också går till 2032. Så den här fight är långt ifrån över. Men vårt korta patent har Actavis valt inte att överklaga. Det betyder att patent är giltigt och det kommer inte finnas någon konkurrens förrän tidigast i slutet av 2019. Nu kommer så det intressanta efter vi fick det här beslut. Då är det naturligt för läkemedelsbolaget att titta, men nu har vi ett patent som är giltigt och vi har redan kört igenom en domstolsprocess. Finns det andra produkter som gör intrång på det patent? Och då upptäckte vi då att Actavis produkt som är den röda linjen här på Suboxone, alltså vår konkurrerande produkt, vi konkurrerar med en stor produkt som heter Suboxone, och de har haft en generika på marknaden sedan 2013, att de faktiskt gör intrång i vårt patent som precis har blivit som har sett är giltigt i domstolen i USA. Så vi har stämt Actavis för intrång på det här, på den försäljning. Och det som händer i så fall, det är en ny process som kör i USA. Men om de gör intrång, vilket vi har goda grunder till att tro, så finns det en skadeståndsprocess. Den totala försäljning, bruttoförsäljning på den här produkten faktiskt en till som heter Subutex, som är en liknande produkt, är på över 500 miljoner dollar. Det betyder en ganska substantiell skadeståndsprocess vi kan köra på det här. Den baseras, skadeståndet baseras på hur mycket de har sålt av den här produkt. Så ska jag säga att bruttoförsäljningen är inte det skadeståndet baseras på, det nettoförsäljningen. Och det har vi inte samma insikt. Men i början av processen här så vet vi att de hade inte mycket rabatter. Så när de hade som mest försäljning här borta så var det inte så rapporterat. Så betyder att nettoförsäljning låg relativt nära bruttoförsäljningen. Men den processen har precis börjat. Det är en 30 månaders process så det kommer att dröja lite innan vi har svar på det. Men det är en potentiellt ganska intressant upside. Sen till Zubsolv-försäljningen. Och när vi tittar på Zubsolv, de som har fullt bolaget. Vi jobbar på en marknad mot opiatberoende. Och opiatberoende i USA är den snabbast växande epidemi. Är något man har sett sedan HIV-epidemin på 80-talet.
Det är den snabbast växande dödsorsaken bland unga människor. Det är anledning till USA att vita, unga vita människor i USA idag dör mycket snabbare än andra grupper. För de har mycket bättre tillgång till smärtstillande läkemedel och så blir det beroende. Så den senaste statistiken mellan 14 och 15 så gick antal dödsfall upp med 14% i USA. Det gick upp från 28 000 till 32 000 amerikaner dog i överdos av opiater. Det som har hänt i USA då, det är att man har utökat tillgången till behandling. Man har gjort det på flera olika sätt. Det ena sättet är Obamacare, som faktiskt har gjort det möjligt för en del av de personer som är opiatberoende. Ni kan gissa själv, men när man är beroende på opiater så är man oftast låginkomsttagare. Genom att införa Obamacare så har vi sett en kraftig tillväxt i det som vi kallar public-segmentet. Det är det man i USA kallar Medicaid. Och det är alltså det där Obamacare går in och gör det möjligt för fler personer att få Medicaid. Så den har växt mycket dramatiskt. Den kommersiella marknaden, alltså personer med privat försäkring, har ökat lite grann. Från att vara störst är den då lite mindre än public. Och sen är cashmarknaden, alltså personer som inte har någon försäkring, den har minskat lite men är relativt stabil. Det som vi dock har sett, det är liksom cashmarknaden sannolikt är en del av dem som ska betala kontant som idag får en försäkring. Det blir viktigt, för när vi tittar på vår marknad idag så har vi en situation. Så de här marknader agerar på helt olika sätt. Det som är public, det är egentligen en upphandlingsmarknad. Det vill säga, vi måste göra upphandlingar för att få marknadsandel. Det som är commercial, är blandning är upphandling, men en stor del av det är marknadsföring och försäljningsinsatser som gäller. Och cash, det är marknadsföring, försäljning och så är det hög utsträckning prisfråga på apoteket också. Hur mycket ska personer betala om man betalar ur egen ficka? Så man måste egentligen titta på de olika marknaderna för att se hur det fungerar. Så måste man titta på vad tillväxten är. Och när vi tittar nu här så ser vi på vår kommersiella marknad. Ligger vi lite över 7% marknadsandel. Vi tappade lite i början av kvartalet här. Det hände för att United Health Group, ett stort försäkringsbolag i USA, var vi hade ett exklusivt avtal, det vill säga de enbart subventionerar Zubsolv i första hand, valde att dra sig bort från det som Obamacare. Obamacare är inte bara Medicaid, det finns också en kommersiell del. Och det kan jag prata 2 timmar om dem det skulle vara om. Så jag vill försöka undvika på den här kvarten. Men United Health Group valde alltså att lämna Obamacare, eller Affordable Care Act, det som är Health Exchanges. Och det kostade oss ungefär 0,6% marknadsandel i det som är det kommersiella segmentet. Cash-segmentet har vi sett priserna gått lite ner. Det finns en del delstater så funkar det i USA att de olika generikabolagen ger riktade rabatter i vissa delstater där priset nu är betydligt lägre än för oss. Det kostar lite på cashmarknaden men vi har hållit marknadsandelen ungefär. Och sen kommer vi till det public-marknaden som in ett lag i ett antal delstater så måste de subventionera generika först. Och det finns alltså ett antal generiska alternativ. Så det är en tuffare marknad för oss att komma in på. Och även här så såg vi förändringar i den största delstat för oss som är i Kentucky. Där såg vi en stor sjukvårdskedja som valde att lämna något som heter Wellcare. Wellcare har enbart Zubsolv som subventionerat produkt. Så vi har över 80% marknadsandel med Wellcare och så en stor kedja, faktiskt den största kedja att behandla i Kentucky väljer att lämna Wellcare så kostar oss en del på marknadsandelen. Men det här gör också när man tittar på marknaden här och går tillbaka på försidan att vi har en situation idag att när den marknad som är här borta växer väldigt snabbt och det har den gjort här under första kvartalet också så är det lite tuffare för oss att vinna marknadsandel. Fast teoretiskt sett skulle vi kunna vinna marknadsandel i varenda segment här. Men även om eftersom det här växer snabbast och har en betydligt lägre bas så skulle vi förlora på helheten. Och det drabbar oss lite grann som det ser ut just nu. Vi har en marknadsandel som i sig stabiliserar sig ungefär nu här på en 5,4% marknadsandel. Vi har egentligen inte tappat så mycket försäljning. Vi hade ett litet kliv nedåt här i början som pratade om United Health Group Self-Refined. Men sen har vår försäljning gått lite uppåt och de senaste veckorna har den ganska stabilt. Så även om vi ligger stabilt i vår försäljning, sen eftersom den här public-segmentet växer kraftigt, så är det svårt för vår marknadsandel att hålla takt med marknaden. Men då ska man säga att en patient i public är värd detsamma som en femtedel patient i commercial eller omvänd. Så kan man säga, du kräver 5 patienter i public för att vara lika lönsam för Rexo som en i commercial. Och det är väldigt viktigt för oss också, nu förstår jag på morgonen här, det är USA kan för republikanerna få igenom sin reform av Obamacare.
Alltså, är det ett hot för oss? För det har drivit på tillväxten. Egentligen inte, tror jag. För det vi har sett att tillväxten har drivit i det här publika segmentet. Om vi får mer kommersiellt försäkrade patienter som är mycket mer lönsamma, så ska vi alltså ha betydligt färre patienter för att uppnå samma lönsamhet. Och när vi tittar framåt för USA, så är det så att vi har en marknad som växer. Vi har ett problem med opiatberoende som växer dramatiskt. Vi har ett konsensus bland republikaner och demokrater om man måste ha tillgång till behandling. Det finns faktiskt ett YouTube-klipp på en halvtimme var Donald Trump sitter tillsammans med Chris Christie, som har blivit utpekad till att vara ansvarig för att bekämpa opiatberoende i USA. Så det finns ett intresse om säkerställa behandling, även om det kommer en förändring från i Obamacare, som vi förväntar kommer hem om inte allt för lång tid. Så när vi tittar på marknaden idag, så är det en marknad som drivs av market access. Och det blir viktigt för oss att jobba med market access som en drivkraft. Och jag tror att när vi tittar på marknadsandelar, det är inte den dagliga kampen för våra säljare som kommer att driva genom stora kliv i marknadsandelar. Det är när vi får nya kontrakt i market access. Och det betyder att vi måste dirigera våra kostnader mot den form för investering som driver market access. Och det kostar då mindre, för det är betydligt billigare att ha en person som jobbar på market access än att ha 5-10 säljare som jobbar mot läkarna. Tittar på vår försäljning, så har vi sett en, jämfört med förra året, så har vi sett en hyfsad ökning. Och det är huvudsak drivet av Zubsolv, eller på Zubsolv har vi sett en bra ökning. Som vi ser på totalen, så har vi haft minskning. Vi fick alltså en milestone från AstraZeneca förra året, eller de köpte loss-projektet OXL, det är 40 miljoner. Men om vi tar bort den, så har vi växt med runt 15%. Om vi har med den, så har vi minskat med runt 15%. Men det förklaras alltså av de här 40 miljoner som kommer från AstraZeneca förra året. Så det är viktigt när vi tittar på vår försäljning. Vi har en försäljning, vi rapporterar vår försäljning till grossister. Så när man såg i början av kvartalet att vår försäljning gick ner, att vi hade kliv nedåt, då minskar grossisterna i vårt lager. Jag kan så hoppa här bort. Så vi ser egentligen i början av året, så såg vi en minskning från grossister. Om vi tog bort den här, så har vi egentligen ökat vår, eller den här United Health Group-effekt och Wellcare, så har vi ökat vår efterfrågan. Sen finns det andra som slår som prisförändringar och annat. Och där har vi har höjt priset i början av året, men som rabatterna har gått upp lite också. Så de tog ut varandra ungefär i år. Totalt sett så har vi en profitabilitet. Om man jämför med förra året, och så kom ihåg, förra året fick vi alltså 40 miljoner rakt in på bottenraten från AstraZeneca. Och vi har lite mindre minus på EBITDA. Vår guidning är att vi kommer att hela oss positivt resultat på EBITDA-nivå. Det som i huvudsak driver det är vår kostnadsbas har minskat rätt dramatiskt om man jämför mellan Q1 och 2016 och Q1 2017. Finansiellt, som är viktigt för ett litet bolag som Orexo, så har vi idag vi tog ett lån för några år sedan på 500 miljoner. Vi har köpt tillbaka en hyfsat andel av den lånet, som är lite runt 150 miljoner. Och vi har idag en nettoskuldsättning på 88 miljoner, vilket inte är så högt för ett bolag som Orexo, som jämför med hur mycket vi har cash. Vi räknar fortfarande med ett positivt kassaflöde. Vi har nu haft 6 kvartal på raken med positivt kassaflöde från operations. Året som kommer nu här finns ett antal spännande aktiviteter som kommer i. Vi har de nya pipeline-projekt som jag hoppas när vi kan visa att vi har fått patent. Kan vi gå ut och prata lite mer om vad vi jobbar med? Godkännande i Europa. Jag kan även lägga till här finns det 2 nya, både OXM-T1 och OXM-PI. Ska vi kunna hitta en partner? OXLI kan möjligen gå in i klinisk fas också. Det skulle vara viktigt. Supply-sidan, som är väldigt viktigt för oss att öka vår profitabilitet och öka vår bruttomarginaler. Och vi har avtal på gång med nya producenter av Zubsolv som får ned vår kostnader substantiellt när vi går framåt. Och kommersiellt så gäller det för oss växa marknaden för Zubsolv, men vi är också ute och letar efter nya produkter så vi får in en bättre skala i vår kommersiella verksamhet i USA. Och vi dessutom öppnar upp för frågor. Tack så jättemycket för presentationen, Nikolaj. Och jag tänkte börja med en fråga och egentligen blicka lite framåt mot, om man tänker, ungefär 2020. Och lite med en pessimistisk syn på patentfrågan. Om man skulle utgå ifrån att ni inte lyckas försvara era andra patent som är till, eller försvara att ni inte i framtida processer inte försvarar, utan att det blir 2019 i september som det lanseras generika. Om du bara kan berätta lite hur du ser den, hur
Orexo skulle agera i en sån situation? Ja, då blir det blir extremt viktigt för oss att vi har förmågan att producera en konkurrenskraftig pris. Och det är det vi håller på att sätta upp nu här. Vi tänker som ett generikabolag just nu hur vi ska producera för att få ner kostnaden på en nivå som kan konkurrera med generika på originalprodukten på Zubsolv. Det är två möjligheter. Ett är att vi kan fortsätta att sälja Zubsolv under varumärke, vara konkurrenskraftig på rabattnivåer. Så kommer vi ihåg en stor del i USA är fortfarande privatförsäkrade patienter. Och det faktiskt, där styrs det inte på samma sätt vilket produkt de får. Och även om det finns generika så är det mer lönsamt för dem att ta Zubsolv. För generika ger inga så kallade copay-kuponger. Man betalar alltså den självrisk som patienten har i USA. Det kan vi fortsätta göra. Så det kommersiella marknaden kommer fortfarande finnas kvar. Eftersom vi faktiskt med våra copay-kuponger kan minska kostnaden för patienten. Sen blir det viktigt att konkurrera med generika. Och det är en stor fördel att vi faktiskt behöll vår korta patent, för det gör vi kan planera för det. Och det man gör i USA, det är oftast att man lanserar en egen generika. Och det är klart att vi har planerat om det skulle hända, så har vi förberett in för att kunna lansera en egen generika som kan konkurrera direkt med den generiska produkten. Om man brukar under de, om man tittar på det, det syns inte så tydligt, för det är någon annan person som marknadsför. Det är inte Orexo som marknadsför den här generika. Vi hittar alltså ett generikabolag som har specialiserat sig i att lansera egna generika av etablerade varumärken. Och om man tittar på det så brukar faktiskt originalproducenterna behålla en ganska stor andel av marknaden. För man har en stor fördel av att vara först på marknaden. Man kan oftast få 6-9 månaders headstart. Det betyder att man fyller upp alla apotekskedjorna. Och det gör man har en bra förutsättning för att ha en bra marknadsandel. Vi kommer såklart betala det andra bolaget en del. Det betyder att vi får en lägre betalt, men vi har ingen kostnader för att driva det, så det blir ett samarbetsprojekt. Så det är inte kört. Alltså 2019 det är inte så att vi går från allt till noll. Det blir såklart tuffare att växa på lång sikt, men det kan fortfarande vara en bra affär. För det som också kommer att hända är att vi kommer i så fall att krympa vår amerikanska organisation till egentligen bara logistikpersoner och upphandlingspersoner som jobbar i USA. Mm. En annan fråga som är intressant är ju er skuldsättning. Visserligen är nettoskulden relativt låg, men i maj nästa år så ska ni ändå refinansiera åtminstone 340 miljoner utöver det ni själva har återköpt. Vad ser du för orosmoment där om man, eller möjligheter för att kunna hitta en bra finansieringslösning? Alltså hitta 100 miljoner som ett bolag som har positiv resultat, och det kommer vi att ha i år, och det räknar vi såklart med vi har framåt, är inte svårt. Det är i alla fall en erfarenhet. Jag har inte minst vår CFO som är betydligt mer gråhårig än jag är, så han har varit med många år. Vi anser inte det problem. Den orosmålen som finns, det ser jag inte riktigt just nu. Det är klart om du hamnar i 2008 eller om du hamnar i någon form av finansiell kris som gör hela marknaden låser ner. Så det blir svårt att resa den typen av kapital. Då blir det såklart lite tuffare. Men just nu ser det lite mer makroekonomi än Orexo specifikt. Om man tittar på vår obligation så blev den faktiskt handlat. Vi köpte tillbaka vår obligation under december och januari. Men när vi kom in i februari så började det vara en del handel i vår obligation. Det betyder alltså att folk köpte vår obligation till omkring kurs 100. Eftersom vi har 4% plus Stibor, så är det alltså personer som är intresserade av att köpa vår obligation till kurs 100 på omkring 4% plus Stibor. Och det visar att det finns alltså tydligen någon som är villig att finansieras på den nivån som finns här. Mm. Och en sista sån här framåtblickande fråga är, du kan inte berätta så mycket om de nya produkterna som ni har i pipeline som ni planerar att driva fram på egen hand. Men är det realistiskt att någon av dem skulle kunna nå marknaden inom loppet av 3 år? Alltså då ska det gå bra, måste jag säga. Det är ett års godkännande process i USA också. Alltså ska man köra kliniska prövningar. Sen är det så, jag ser den amerikanska marknaden jämfört med när jag började på Orexo ändrat sig substantiellt. Så idag är marknaden väldigt mycket drivet att betala av försäkringsbolag. Och det måste med i kalkylen. Hur mycket differentierat har vi jämfört med försäkringsbolag? Kan vi antingen producera mycket billigare än de som finns på marknaden? Eller kan vi göra något som har en direkt klinisk effekt? Så vi måste ha i risken lite grann. Men det vi gör just nu är att vi samarbetar mycket mer än vi har gjort förut med andra bolag som har spetskompetenser inom vissa delar av formuleringsprojektet. Så det har vi ett antal projekt igång just nu. Det är en annan modell Orexo har haft förut, där man har gjort det mest in-house. Just det. Har vi någon fråga från publiken? Om inte så rundar vi av här. Och tack så jättemycket för presentationen, Nikolaj. Tack så mycket för att komma.